Hallå! Jag är ute på Tjörnbro Arena här och provkör Cake. Och även har fått provcykla en hel del olika elcyklar. Men nu är det framförallt Cake då vi ska fokusera lite på. Och det blir såklart väldigt orättvist att börja prata om köregenskaper och sånt där. Jag har bara tagit en liten, väldigt kort runda här än så länge och börjat känna på den. Men i korta drag, så det jag tycker hittills, så är det en väldigt, väldigt lätt och smidig, lättkörd maskin. Som är fantastiskt rolig att köra, måste jag säga. Och efter att ha pratat med Cake som är på plats här, så menar de att den hamnar någonstans kring en vanlig 125 motorcykel eller cross enduro i den kategorin ungefär. Och det är jag väl ganska beredd att hålla med om. Jag ser den väl som ett jättebra, kanske det ideala mellansteget mellan en elcykel och en större äventyrsmotorcykel eller en enduromotorcykel, lik min 500 EXCF då som exempel. Så är denna kanske det ideala mellantinget mellan det. Den väger ungefär 80 kilo om jag inte minns fel. Jag får lämna lite reservation för uppgifterna här att de inte stämmer 100%, men någonstans där kring. Och som sagt, väldigt, väldigt lättkörd. Det är någonting jag ska säga hittills, och det kan ju vara så att det är en vanesak när man blir mer van vid att hantera och köra cykel, och framförallt motorkaraktären som kommer från E-motorn här. Men det är att jag upplever gasresponsen som är lite långsam. Jag har inte det här riktiga bottendraget som jag kan känna från på min egna 500 EXC. Utan den svarar lite grann långsamt, men när den väl svarar så kommer det ett enormt kraftpåslag då. Ganska snart när du vrider på rullen helt enkelt. Så därav är den väldigt, väldigt kul att köra. Så det är väldigt, väldigt lätt att komma upp i hastighet med den fort. Kanske lite för lätt i vissa lägen, och jag av det lilla upplevt hittills i alla fall. Men att bromsa går å andra sidan väldigt lätt också. Det går väldigt fort att ta ner farten. Och där beter den sig lite mer som en vanlig mountainbike, skulle jag vilja säga då, av det mina testat hittills. Så kort och gott, lättkörd, smidig, lätthanterlig. Den har en väldigt central tyngdpunkt naturligtvis, eftersom batteriet sitter mitt i ramen på cykeln. Så den är väldigt välbalanserad och fin, men jag kan också uppleva att den blir lite svårstyrd i vissa lägen. Den vill gärna gå rakt fram. På grund av kanske då den väldigt centrerade tyngdpunkten. Så av det lilla, återigen då jag har kört med den, kan jag uppleva att vanliga motorcykeltekniker med motstyrning och att komma långt fram över tanken, nu har inte den här en tank, men mot syre till, fungerar inte riktigt på samma sätt på den här på grund av tyngdpunkten och motorn. Så lite annorlunda körteknik mot en vanlig klassisk motorcykel. Men återigen då, väldigt, väldigt lättkörd och rolig som sagt. Och det är ju huvudsyftet med den här typen av maskin, att det ska ju vara kul. Och det är den, vill jag lova. En annan väldigt stor vinst med kategorin elkrossar, elmotorcyklar, eller vad man ska kalla dem här. Det är ju att de går på el och nästan inte låter någonting överhuvudtaget. Så att ta sig ut på små skogsvägar och grusvägar så kommer det inte störa någon. Vilket är en väldigt stor fördel såklart. Jag tror att det är nog den vägen vi är på väg åt i takt med att fler och fler vägar blir otillgängliga för att bommar sätts upp och förbudsskyltar och sånt där. Delvis på grund av att kanske adventure-segmentet har vuxit så pass mycket, så blir det mycket större trafik ute i skogarna. Och då gör det att markägare kanske tyvärr tröttnar på oväsen och i viss mån misskötsel och nedskräpning kanske till och med. Så elcykeln eller elkrossen, elmotorcykeln i det här fallet, blir ett väldigt bra sätt att kunna fortsätta utforska småvägar på och utan att faktiskt störa vare sig människor eller boenden eller djur och naturliv då. Så sätt är det ju kanske den ideala äventyrsmaskinen. Och jag såg ganska nyligen en notis här på Instagram om en kvinna som kört genom hela Afrika på en sån här maskin, en Cake, utan någon som helst assistans. Det hade varit två stycken uppsättningar batterier, en på hojen och en i packningen. Så det går uppenbarligen att genomföra långresor på den här typen av cykel också. Och jag kan definitivt se möjligheterna med den här att kunna ta sig ut på lite längre turer
och återigen kanske även utforska lite ännu mindre och sämre vägar än vad man kanske normalt sett gör med en vanlig äventyrsmotorcykel. Så en sån här maskin har definitivt väldigt stor potential och väldigt många användningsområden, inte minst att den också är väldigt lätt att ta med. Men nu ska jag inte snacka mer, nu ska vi köra lite till och nyttja tiden till max här så länge jag får låna den. Så tillbaka ut i skogen, hej så länge!